allihopa, så idag tänker jag göra en liten haul för er alla. Och det här är lite, jag ska kalla det kollektiv, men för det är inte så jättemycket saker ändå. Men jag tänkte visa lite saker som jag köpte av mina födelsedagspengar och sen lite andra saker. Så i födelsedagspresent så fick jag 200 kronor på Kicks, födelsedagspresentkort. Och då köpte jag lite saker därifrån, eller ja, två saker. Jag köpte det här nagellacket från Essie, yay! Nu vet jag att jag gillar Essie och jag gillar nagellack, så jag har velat ha det här jättelänge. Och jag tänkte att jag skulle inte betala det här själv, för liksom, det kostar 125 kronor. Så det är lite för dyrt för att jag ska betala det så mycket själv. Så jag tänkte att ifall jag får pengar på min födelsedag så ska jag köpa det. Så jag köpte det och det ser ut så här. Det ser säkert helt vitt ut nu, men det är väldigt ljust rosa och det är i Fiji. Ni kan inte se det. Det är, oj, nu händer något på Instagram. Det är i Fiji i alla fall. Och jag tycker det är jättefint. Det är väldigt så här bara elegant ljusrosa färg som man kan ha på sig typ när som helst tycker jag. Och som sagt, det kostar typ 125 kronor. Så inte billigt som någon i världen, men jag vill se ha det. Sen köpte jag också det här. EOS Lip Balm. Och ni såg det säkert i min Makeup Starter Kit. Och det här är ett läppbalsam. Alltså det är så roligt, kolla här. Det är som en litet, en kula, som man kallar det. Men jag älskar verkligen det här. Det är jätteåterfuktande och alltså det luktar så gudomligt gott. Gott. Mm, så det luktar typ jordgubb och massa frukt och godis. Och det här är den rosa och den heter Strawberry Sorbet tror jag den heter. Yes, för att jag har bara sett, jag har sett de här på Kicks innan och jag har sett att alla typ sådana här amerikanska typ engelska beauty vi guru som man säger på YouTube. Liksom, alla har sådana, jag bara, jag har också en sån. Men de kostar 90 kronor tror jag. Ja, de kostar 90 kronor. Inte det billigaste här i världen. Men jag har sett att de hade den röda och den gröna på Kicks. Men jag vill gärna ha den rosa, för jag tyckte inte de lyckte så liksom, jättespeciellt. Och de hade den rosa när jag var där på Kicks. Så jag bara, I'm buying that thing. Så, det är så gott och den är jättebra verkligen. Så ifall ni vill lägga lite mer pengar på ett bra läppbalsam så köp verkligen det här. Sen var jag också inne på Åhléns och där köpte jag två nagellack till. Så det första, jag köpte inte riktigt en riktigt nagellack utan det är det här. Från Isadora. Det är en second nail. A new nail in seconds. Ja, från Isadora. Och de hade, den här brukar kosta tror jag 80 kronor innan. Men de hade lite rea på en som kostade 60 kronor. Och jag testade den, jag vill gärna testa den så här, för jag har sett ganska mycket saker om den, att den får man få typ en ny nagel. En ny nagel på sekunden, applicerat två nagel på det nagel. Ja, man får typ en ny nagel och jag gillar inte mina naglar för de är så gula och de är så, går av så lätt. Så jag tänkte, det här kan vara bra. Men det funkar inte. Det gör inte det. Den går av lätt och fort. Ja, och det syns som ingenting. Så jag vet inte vad den här ska göra egentligen, men för mig funkar den i alla fall inte, så jag ångrar lite att jag köpte den, men what can I do now? Nothing really. Jag tänkte också, det här är från Depend. Och det är jättecoolt. Alltså jag tror inte ni kan se det, men det är jättecoolt. Typ massa, det är lila, men det är typ massa glitter som är typ i grön. Alltså det, jag vet inte. Det kan nog inte se. Men det är verkligen jättecoolt. Och jag har lagt upp en på Instagram när jag hade på mig det här. Så det kan vara gå och kolla på den ifall ni har det. Så det här är i nummer 313. Och jag tycker det är jättesnyggt. Det är jättecoolt. Så det här ångrar jag inte. Sen köpte jag också två armband. Och de här är från Gina Dicot. Och det första jag använde jag köpte är det här. Det är typ mitt favorit just nu. Det är det här med massor av de här korsen på. Och det är turkost. Och jag har sett hur många som helst har sådana här korsarmband och allting. Och jag har velat ha sånt så länge. Men jag har inte hittat det som jag har velat ha på typ på internet eller någonting. Och precis så hittade jag det här i Gina Dicots butiker. Och jag såg det. Det kostade 100 kronor. Jag bara, 100 kronor för ett armband. Ska jag verkligen betala det? Nej. Men sen när jag fick pengar på min födelsedag så tänkte jag, jag ska verkligen köpa det, för det har jag verkligen velat ha så länge. Så jag köpte det. Och jag är så glad. Jag har inte jättemycket. Jag hade till och med på det idag. Så. Men jag gillar verkligen det här armbandet så mycket. Jag köpte också ett till armband. Det är det här. Som är också blått. En pärl. Och så är det ett guldigt krock. Jag tror jag skulle mixa lite engelska där. Cross. Ett kors heter det. Och det är också jättesnyggt. Det är lite stort för mig. Nu kan jag säga kanske. Men det är bara ett kors. Och det här
kostade det egentligen kanske typ 50-60 någonting. Men jag fick det för 10 kronor. Kan ni fatta gärna? Jag tror inte man fick det för 10 kronor. För jag såg att kitta sen så kostade allting typ 110 kronor. Och jag bara, what? Vad har de gjort nu liksom? Så kostade 10 kronor. Så det var bra kap om man säger. Jag visste inte att det kostade 10 kronor. Så det var bra. Så min sista grej i min lilla hal. Det här blir ganska kort tal, men det är bra. För det är inte kanske inte kul när jag sitter och babblar i flera hundra minuter. Så det är den här. Så jag visar Instagram för inte så länge sedan. Från Maybelline. Color Tattoo 24 Hour by Eye Studio. Den ser ut så här. Och det är en krämögonskugga i den här fina färgen. Typ som en koppar brun guldnyans. Jag tycker den är superfin verkligen. Som ser ut att använda knappt. Men jag testade den i butiken och hade på mig den. För det var när jag och Lina var där i helgen så jag köpte den här. Och då testade jag den och hade den över hela ögonlocket. Och det såg jättefint ut så jag tänkte bara, jag måste köpa den här. Så jag ville testa de här jättelänge. Men jag har sett dem i Sverige så. Men det har bara funnits typ tester. Det har inte liksom funnits några som man kan köpa. Så jag tänkte bara, men varför ska du ha tester för man inte kan köpa den liksom. Så nu vet jag den i alla fall. Och jag och Lina köpte till och med varsin som hon gillar den också. Så superglad för den här kostar 99 kronor tror jag. Om jag inte har fel. Så det var min lilla hal. Jag hoppas att ni tittar om den och ni får gärna lämna förslag och respons och allting. Och gärna prenumerera på mig. Det skulle vara skitkul och jag är över 320 någonting nu så. Ni är så himla grymma ni allihopa. Jag kan inte fatta egentligen 320 någonting. Vi prenumererar på mig liksom. Jag är ju knäpp som en hönshjärna. Säger man än så? Men jag vill tacka er alla. Ni får gärna följa mig på Instagram och min blogg och sådär. Jag har alltid det skrivet i beskrivningen. Och så får ni gärna prenumerera. Fall den knappen är där, eller där, eller där, eller där, eller där, eller där. Det vet jag inte. Men ni har förhoppningsvis ögon så ni kan bara klicka där ifall ni vill. Så hörs vi i och ses vi i nästa video.